Breakdown Recovery! Vi ska köra ett mission! Det ska bli trevligt. Jag hoppas det blir trevligt. Hoppas vi på. Åh jävlar, ska vi flyga helikopter nu? Vem kör? Du kör? Jag kör! Det handlar om en wastelander. Vi ska till öknen. To the Aiken! Aiken Flying Flats. Aiken Flying Flats, okej, okay, jag fattar. Ja. Åh! Oh. Så det är en ruiner på den där som vi ska ta. Ja. Eller kan vi ta den i farten? In the fart. Det handlar nog om att den är parkerad kanske någonstans, så vi måste skjuta oss in. Eller så får vi stanna den på något vis. Fast den väger ingenting. Kan den krocka mycket då? Alltså kan den flyga bort bilar? Nej. Den står i hangaren på flygplatsen. Ah, okej. Okay. Jag tänkte om man kunde landa på den, ta ruinern på flaket i farten och bara hoppa av. Ja, ah, det vore jävligt fränt. Det hade varit coolt. Det var en inte en ruiner 2000, utan var en vanlig ruiner. Aha. Men det var en classic modified vehicle. Ja, det var det ju. Faktiskt. Nu är vi nästan framme här. Vill du landa på taket? Eller ska vi landa vid sidan av? Ja, vi kan nog landa en bit bort så kanske vi kan snippra. Ja, landar vi här typ. Jag ser att det är rätt mycket folk här. Sigma kvack! Ja! Så, like a glove! Jävla ful. Ramlar ut här. Ja, nu jävla sniperar vi. Vad tar vi från då? En heavy sniper. Ja, alltid heavy. When in doubt, go heavy. Ja. Det är fan skönt med heavy sniper. Det är snyggt. Åh, oh, jag sköt han i smalbenet så han dogelerade. In the smalbine. Smalbine. Jag ser att det är väldigt sprängvänligt här. Det vi ska ha ju där inne. Ja. Det ser jag. Jag känner att jag vill inte spränga bilar riktigt nu kanske. Jag tänkte att bilar är kul att spränga. Ja, bara vi inte spränger den där då. Men det gör vi nog inte. Nej, den ska ju vara där inne. Ja. Men vart är du, din gamla sopa? Där är du. Alltså fy fan vad du spränger. Ja, jag tog alla fordon här. Ja. Jag har känt det på min kropp. Hela skärmen bara skakar. Jaha, är det dit? Ja. Det är någonstans. Ja, du tog han. Nice. Ja. Let's run in. Fast det är någon mer som skjuter. Ja, han är här inne och skjuter så. Nej, nu kommer snit eller någonting sån här. Eller skitgrej här. Kan vi bara ta den här och gitta? Ja. Det gör vi. Let's try it. Ska se vad som. Aha, det är HP på ruinern. Den är asrostig där bak. Den här ser inte så pimpad ut direkt. Nej, det där var inte pimpvänligt, om man säger så. Nej. Nu ska du till en gul plupp. Ja, oj, det är på hela västra sidan. Och ja, och vänster här bak. Alltså vänster. Ja. Bak alltså. Nu ska vi se. Du kan åka. Fan, jag måste skjuta sönder de här först. Häråt. Ja, jag tror det. Ja, precis. Jag ska bara skjuta lite. Ja, gör det. Ja, nu sköt jag civilien. Oh. Oh! Vad vill ni egentligen? Vilka tror ni att ni är? Vi är ju fan två aliens i en wastelander. Ja. Nothing can stop us now. Så jävla snygg. Ja, nu ska vi peppra och sända lite mer så jag kolla kartan. Åh, oh, jävlar vad de flög iväg! Nej, nu kikar jag. Vad är motorcyklist? De kan man ju inte bara låta bli och och köra på. Det är bara att följa hela vägen här, rakt fram. Ja, smutt. Då tänker jag att jag lägger ut en liten proximity mine här, tänkte jag. Lägger vi ja, där ja. Snyggt! Du bara så lägger ut den armen där. Men vad fan ska de med den här bilen till? Den här var ju jätteful. Oj. Den där skjuten var hård. Ja. Oj! Nice! Ja! Höll på att döda där. Det går bra nu. Fan, jag måste hämta liv. Ja, det var det jag höll på med. Det var därför jag gick lite illa med körningen. Nu har jag ingen godis kvar. Då kanske jag har en väst. Väst är bra att ha. Ja. Vilda västen. Ja, vilda västen.
Kom hit med dig! Nej, han klarar sig. Ja. Fan, kommer det mer där? Oh, jävlar! Åh, så jävla wheelie och så ner i hål där. Det var ju inte ens nära att skärpa. Nej då! Men, hörni. Så. Kolla här då. Där, han står bra där. Där, ja. Asshole! Jävlar! Ja, det är svårt att skjuta dem här på sidan. Det var inte ens nära! Nej! I'm peppering! Shit, vad de pangar. Det här borde vi få mycket för, tycker jag. Nu är Ruinen snart död ju. Ja. Det är någon som håller på och välter hela tiden. Ja. Det är en PC, alltså. Oh, kör på mig. Sweet Jesus. Söta Jesus! Kristus Amalia, så söt han var. Ja, så söt han var. På macken här. Fan, vad mycket skottål jag har i mig. Men vad gör du? Motorcyklist. Här ja, skitbra. Så där, här har ni en jävla ruiner. Sliter, ja, med hälsan. Ja, den ser redan sliten ut faktiskt. Slighted with health. With health. Boom, pest. Ja, men det blir 11 000. Åh! Oh! Fan, det var jävla bra gissat. Jag är så jävla bra på det här spelet. Ja, verkligen. Men nu slits vi tillbaka till världen, va? Ja, det gör vi. Ja, då tar vi en paus och hoppar in i nästa uppdrag. Så där, då är vi in igen och vi ska förstöra för några här. Vi ska griefa lite, precis som vi gjorde igår. Ja. Men nu ska vi ta och spränga lite här med våra våra fula motorcyklar. Försöka hinna i fatt här. Du fick en. Oh, oj, nej, oh, nu fick jag dåligt samvete. Fick du? Ja, jag fick destroya hans... Åh, oh, nej, destroyed gun running shipment. Åh, nej, I'm putting this on IT! Putting this on IT. Men det var det han vi sköt, eller? Jag vet faktiskt inte. De försöker att skjuta mig här borta. De är två stycken. Har de minigun? Jag vet inte. Åh, oh, nej! Det. What? De slängde av mig. Var det fuskan som här, eller? Ja, det var ju någon som fuskade här, ja. Slängde av mig av motorcykeln. Åh, taskigt. Fast det är ju för sig... Det där gillar jag. Gillar du det? Ja, nu simmar jag här tydligen. Han fuskar mig så att jag bara spassar i vattnet som en säl. Okej. Okay. Det ser jättekul ut. Kom och titta på mig. Ja, jag vet inte om jag törs. Jo, men kom soft. Kom och titta på mig. Jag ser rolig ut. När jag är uppe på land, jag kan inte röra mig. Det är som att jag blir tasrad, tror jag. Och jag är som en... Ja. Kolla mig. Åh, nej, du har en sån där. Passa bara. Den där är jobbig. Jag kommer ingenstans. Nej, men jag gillar det här för att om man riktar in sig på just såna här som oss som griefar, då gillar jag det. Då är det en good guy. Ja, det är faktiskt sant. Men just nu kan jag ju inte göra så mycket. Nej, nu kan du inte göra ett skit. Nu tror jag han slutar. Ska vi se, kan jag komma upp då? Nu reser han sig upp. Yes! Jag lever igen! Lever du nu? Jajamän, nu ska vi beställa den här då. Okay. Services, terabyte, request. Inte terabyte ska jag inte requesta. Jag ska request. Nej, hey, you don't have an active personal vehicle. Är den sprängd? Den ramlade ner i vattnet säkert. Ja, det gjorde den nog, ja. Då får jag ringa morsan här då. Ja, ja precis. Det är borta här, de håller på att springa. De håller på... No charge, det är bra. Aj, nu sniprar mig! Åh, oh, nej! Vi måste spränga han! Nu är det krig! Jag sprängde den ena i alla fall. Ja. Oh, nej, with a headshot! Oh, nej, det passar jag bara igen! Åh, oh, nej! Så. Ja, nu ska vi ta heavy sniper här. Ja, gör det. Sniper shootout nu. Ja. Ta den där upp. Nej, det var du som var på presson kanske. Ja, it's a me. Ja. Jag har 4 stjärnor för jag råkar åka över basen här. Ja, just det. Så det är nice och så. Skulle ju kunna ringa nästan i för sig, för det var väldigt otrevligt. De homar ju på allt nu. Vi har sniper shootout här. Vad så har ni då? Det är ascoolt. Vinner ni? Ja, båda vinner. Ja, helt sjukt faktiskt. Se om man har auto-aim då, den här jäveln. Åh, jag fick en, tror jag! Haha! Super sniper! Jajamän!
Run, nubb. Nubb? Run, nubb. Man kanske inte får skriva nubb. Nej. Det vet jag faktiskt inte. Nu sköt jag en till. Nej! Nu ligger jag under världen! Gör du? Jag vet inte vad som händer. Ja, ah, jag slängdes in i ett uppdrag med någon, med dig. Med mig? Ja, ah, du är invitad i alla fall. Vad bra. Severe weather patterns blev jag inslängd i. Okej. Okay. Så det är jättebra fuskare. Ja, du har invitat mig här, ja. Ja, ah, men nu gick jag ur igen. Vad är det? $1 has been banked. Kan de sno mina pengar? Nej, det kan de inte. Jo. Men inte det som är på banken, va? Jo. De kan också plocka alla dina vapen och fordon. Kan ta bort alla fordon du äger också. Nej, nu är jag i en bur! Ah, ja. Tack för att ni kollat i alla fall. Nu ska vi hoppa in på en annan server. Nu skit i det här, det var roligt. Vilken fin bur jag hamnade i. Ja, det var jättefin. Ha det bra allihopa, hej då! Hej då!